Innan den här videon börjar vill jag bara säga att jag har behövt lämna in min dator på lagning och den kommer vara inne där i 2-4 veckor. Så jag kommer inte kunna ladda upp lika ofta eller lika bra videos. Men den här kommer nu i alla fall. Och tack till Bumby Burger från min Discord för den här videoidén. Alla vet ju vad glassbilen är för någonting. Ni vet den där bilen som kom när man låg och sov och började spela en melodi utanför ditt hus. Ni vet när man hörde det där. Och det var ungefär som ett brandalarm. Du behövde ta dig ut ur huset så snabbt som möjligt. Du tvingar upp syskonen ur sängen. Det här är ingen övning hörni! Skynda! Skynda ut! Och när du kommer ut står hela kvarteret där. Och där kommer jag och min familj som jag släpat ut för att köpa glass. Även fast ett 10-pack Piggelin kostar 279 kronor styck. Men som tur är jag bara ett barn så jag behöver inte oroa mig för pengar.